Så ska vi in och titta på Google Dokument. Använda Google Chrome som vanligt. Vi går det här hållet. I en film om Google Drive så vi ser om vi kan gå från Drive då. Vi tar här. Klicka på Tum. Och då har jag ett tumt dokument. Längst upp till vänster så döper jag mitt dokument. Jag kan även skriva rubriken till exempel på mitt papper här. Testdokument. Och klickar här uppe då. Döper den till det första jag har skrivit. Det är det första. Jag har några vanliga. Skriv ut, ångra, gör om. Zoom. Formatering. Om det ska vara rubrik och så vidare då. Väljer typsnitt. Det finns inte lika många som det finns i Microsoft Word, men jag tror att det är som att klara sig faktiskt. Storlek på texten. Man kan skriva här om man vill ha. Man kan skriva här till exempel. Så. Fetstilt, kursivt, understryket. En textfärg här, men till röd. Det är även här jag har understrykter eller bakgrund på färg. Alltså om man ska gulmarkera någonting till exempel. Då gör man det där också. Men man får då byta mellan bakgrund och text. Infoga en länk. Lägg till en kommentar, ska jag visa alldeles strax. Vänsterjustera, centrera, högerjustera. Och marginaljustera. Radavstånd. Punktlistor. Det är ungefär som Word. Alltihop. Det är inga större. Det är inga stora skillnader. Jag skriver lite text. Och så gör vi det här mer normalt. Ja, så. Vi tar bort den här bakom så. Ingen. Vi skriver någonting mer. Vi ska visa kommentera. Som lärare kan du gå in och kommentera ett dokument som någon har delat med dig. Elever kan naturligtvis också göra det, men det är kanske främst då för er som lärare att kommentera på elevers dokument. Och då markerar man det man vill kommentera. Man kan markera en bokstav, man kan markera ett ord, man kan markera så mycket som helst eller hur mycket som helst. Nu ser jag ju ett fel i min text som jag markerar och så klickar jag på den lilla bubblan som kommer ut och lägger till en kommentar. Så skriver jag min kommentar. Kommentar. Då ser eleven då som har delat här dokumentet med dig din kommentar när han eller hon loggar in. Då skriver jag en mening till. Så gör jag ett fil här också. Då ska jag visa förslag istället. Jag markerar ordet igen. Väljer här uppe. Redigera dokument direkt. Då skriver man ett vanligt dokument. Helt som vanligt. Men förslag. Då skriver jag istället. Vad jag vill att det ska vara.
Och då ser det ut så här för eleven sen. Och alla andra som ser dokumentet naturligtvis. Då ser de mitt förslag. Det jag har föreslagit att ersätta här då. Och det står likadant här ute. Ersätt 1 med 1. Går eleven in. Bara, ja, det är klart det ska vara 1. Klickar de i den gröna boken här. Eller boken. Och sen nästa. Nu blir det lite galet här. Så nu får vi lägga till. Just det. Hade jag ju det fortfarande på. För jag ändrar tillbaka till redigeringen. Så. Nu blir det rätt. Och eleven kommer in och ser. Ja, det ska ju vara en sax. Nu trycker de på lös. Så försvinner kommentaren. Och så ändrar de då. Dela ett dokument gör man här uppe. Om man inte har lagt i en delad mapp innan då. Klickar man på dela. Så skriver man in vem det är man ska dela det med. Klicka på. Då ska man lägga till flera stycken då. Här kan jag då välja. Precis som i. Jag gjorde detta från Driver. Om de ska få redigera mitt dokument. Kommentera det. Eller bara läsa det. Man kan även lägga till en kommentar här. Som de ser i det mejlet de får när jag delar ett dokument. Tänk på det. Att. Om ni har. En mapp. Som är delad. Och skapar ett dokument i den mappen. Så får inte de andra ett mejl om att det har kommit ett nytt dokument. Det är viktigt att veta. Så jag väljer att inte dela den nu och klara. Att infoga bilder tänkte jag visa också. Här finns mycket jag skulle kunna visa med allting här. Men jag går inte igenom allt, ni får prova fram lite själva också. Men att infoga en bild kan vara bra att veta. Här väljer jag då om jag har en bild på datorn. Så trycker jag här. Och laddar upp den bilden. Jag kan även gå till min Google Drive och leta upp en bild där. Eller så kan jag göra en Google-sökning direkt. Och välja den bilden jag vill ha. En jättestor bild. Jag klickar på den. Så kan jag byta storlek. Nu går den inte att flytta runt, den ser ni här. Men om jag trycker rad på text. Kan jag flytta den. Tar jag på text så bryter den helt och hållet. Så har jag den här stödmarginalen som ni ser så att jag får den. Så lägger man till en bild. Och det är bra att veta här att när man gör på detta vis så står det här. Resultaten som visas i märkta för kommersiell återanvändning och modifiering. Då får man alltså lov att använda de här bilderna hur som helst. Och det får man inte om man gör en vanlig Google-sökning. Men dessa är alltid helt okej att använda hur man vill. I verktyg så har vi något som heter röstinmatning. Det kan vara bra för de som har jobbigt att skriva. De kan tala in istället. Jag trycker på den. Första gången måste man komma upp en fråga här om du tillåter att du använder mikrofonen. Då får man klicka i då. Klickar man här och sen så säger man helt enkelt det man vill säga. Skriva. Så jag provar. Och som ni ser fungerar det ganska bra. Den rättar till och med grammatiskt. Nästan i alla fall. Testdokument. Jag skriver lite text för att jag ska kunna visa några andra saker. Framför mig har jag en sax. Jag skriver en mening till. Ni ser, den funkar faktiskt ganska bra även med min. Skånska då.
Som standard har vi ett tillägg stavarexa som man kan använda. Det ligger, jag tror det ligger inlagt till alla med en gång. Annars får ni säga till så ska jag hjälpa er med det. Och man kan då hämta och lägga till fler tillägg här som jag ska ta i en annan film. Det var väldigt kort om Google Dokument. Men det är ganska så enkelt. Och det sparas automatiskt, har jag glömt säga. Ni behöver aldrig trycka spara. Den sparas automatiskt på er drive. Jag går in på min drive här nu så ska ni se att här ligger då ett dokument som heter testdokument. Ja, har vi det. Det var Google Dokument.